Jag tror att vi har ett lag som kan visa att vi ska spela allsvenskan faktiskt. För att vi har en jäkligt bra trupp med många bra ledare. Och jag tror att vi kan chocka ganska många lag faktiskt. Sen kommer det att bli speciellt också att spela allsvenskan. Jag har inte gjort det på många år. Så att det kommer bli jäkligt roligt. Och jag tror vi kan chocka ganska många lag faktiskt.